Hej och välkomna till episod nummer 11 av Super Mario 3D World. Här står jag och brummar i brummen. Random blir det. Och nu ska vi se till att försöka akta oss för såna här spikpinnar som de kastar på mig. Varför gör de det förresten? Och varför kastar de bara ditåt? Varför kastar de inte hitåt? Ser ni inte att jag är här? Hallå, ser ni inte pojkar att jag är här? Hallå, varför gör du sådär för? Ha, dum. Dö. Jag är en katt nu så jag kan klättra här. Oh, det kanske inte är så jättebra att klättra hela tiden. En grön katt. Har ni sett på maken? Seriöst, jag tappar min kattkraft. Jag är sämst. Mitt namn är sämst än. Vad är ditt namn? Mitt namn är Felix. Va? Nej. Mitt namn är ju Petter. Petter Niklas. Va? Jag är så tråkig. Filip, ta den här nu. Så att du slipper skämmas. Och så tar vi den här. Tack för den. Mitt hår är lite i vägen för mig nu. Men jag ska se till att köra ändå. Okej, men nu Wannabe Goomba ska dö. Jaha, så förlorar jag min fucking kraft. Tack som fan för det då. Hoppas det finns något nytt här. Nej, det är klart det inte finns. Fan. Hjälp! Den där är farlig. Den där är riktigt farlig. Akta er för den pojkar. Och flickor. Så, kom igen. Varför hoppade jag ut? Va? Det var inte bra, Filip. Nu får du fan göra om det där. Okej. Här på den farliga hästen. Så. Och så hoppar vi där. Inga problem. Inga problem för en erfaren Filip Winter. Nu är det någon som kastar ner några jävla spik skitpinnar igen. Kom igen. Låt mig snälla få någonting ut från det här. En katt direkt. Yes. Perfekt. Nu ska jag bara se till att behålla den också. Så, det kunde jag. Jag klarade det där galant, hörni. Jag är så underbart bra på det här spelet. Det är så perfekt. Okej, nej. Jag tar tillbaka det där, tror jag. Men vi tar den här stjärnan. För att den kan vara bra att ha. Och så har jag missat en stjärna. Såklart! Och så förlorar jag ett liv, såklart. Eller inte ett liv, utan... Ja, jag blev så skadad så att jag krympte. Åh nej. Det är ju det värsta. När man blir så skadad i verkliga livet så att man krymper. Jag skiter i guldflaggan för den fucking suger. Nej, jag ska ta den sen någon gång i livet. I slutet av den här episoden kommer det nog bli faktiskt. Så det kan ni se fram emot. Filip ska ta en guldflagga. Yay. Åh, jag får kramp i benet lite grann faktiskt. Och 98, nästan 100. Undrar hur många man behöver för att komma in där. Jag antar att man inte behöver 100. Man behöver nog mindre än 100. Annars är det ju förärligt faktiskt. Kom igen. Ja, 50 till och med. Då är jag alldeles för bra för det här. Nu tycker jag att vi går in i det här själva slottet. Och så har jag så jag är så liten som jag kan vara. Det känns ju super. Random. Och det blir Mario. Du är så bra, Mario. Men du har ingen keps. Så det blir jag lite ledsen för. Men det är lugnt för den här gången. Okej. Vad kommer ni att ge mig för några coola saker här? Hur ska man kunna vara två här? Jag fattar inte. Hur kan man vara två? How? Where is... Jaha, vänta. Okej. Man kanske ska kasta honom på typ det där. Nähä. Finns det... Nej, okej. Skitsamma då, jag orkar inte. Jag är för bra för er ändå. Kanske är den här. Snälla. Nähä. Okej. Skitsamma. Jag överlever. Det är lugnt, jag överlever. Och så kommer den här jäveln och förstör mitt liv. Snälla, låt mig ta den där! Han, ja. Jag antar det, okej. Okay. Så.
springer vi här och hoppar. Och så är det en jävla kanon som är snäll. Den tar jag. Det där måste ju vara jättevarmt. Som en jävla bastu där nere. Särskilt med kattdräkten på. Oh my god. Vi hoppar ner här tycker jag. Eller in här. Får vi se vad som händer här. Okej. Jaha, det var så man skulle göra där borta. Man ska slänga den på den ena. Okej, jag förstår. Det där får jag också göra någon annan gång. Jag förstår precis nu. Det var bara jag som var lite dum i huvudet förut. Oh shit man, vad vill du? Okej. Sluta vara så elak emot mig. Vad fan har jag gjort er någonsin? Va? Hörrni. Grabbar. Vad fan har jag gjort er? Kan man kasta den här så får man den. Jaha du, det kunde man. Okej, jag dog. Men då kan jag ta de där stjärnorna i alla fall. Super. Kom till mig lilla bitchy. Det är ingen fara. Du ska bara få ligga här en stund. Så hoppar jag hit. Sörre. Perfekt. Och där finns det en stjärna. Mums. Haha. Okej, nu får vi hoppas att det går bättre den här gången. Kom igen, Filip. Du klarar det här. Jag vet, jag tror på dig. Jag tror på dig. Kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Yes! Ta den! Han är jag. Yes! Jag hann! Fan vad bra jag är. Och så måste vi såklart ta den sista stjärnan också. För att... Oh shit man! Shit pommes frites. Shit pommes frites. Shit pommes frites. Kom igen, ta den där. Du är fan perfekt Filip, jag älskar dig. Kan vi försöka ta den där jäveln? Snälla. Oh shit man! Kom igen, ta den här igen. Jag vill ha den där. Snälla. Yes. Bra. Perfect. Nu är jag good to go. Som fan. Och det verkar vara slutet här. Som en boss. Någonstans. Och jag känner mig jättebra. Jag älskar mig själv just nu. Det här känns jättebra. Okej, vad nu då? Fast det kan bli svårt. Bara jag inte dör så blir jag glad. För då har jag ju förlorat. Smart Filip. Okej, jag ska antagligen kasta den på honom. Ja då. Smart är Filip, smart är Filip. Okej, varför gör du så där? Varför är du så ilsken av dig? Sluta. Jag behövde kasta den där ditt barn på dig för att vinna. Det är bara så spelet fungerar. Bara för att du föddes till här får du väl fan inte kasta så här på mig. Du är så elak. Jag blir så arg. Så nu blir jag jättearg. Du kan ju inte sno min kattdräkt sådär. Fan vad elak du är. Jag blir så jävla arg. Jag blir så ledsen och arg. Kasta ut dina barn igen så att jag kan mörda dem. Så, bra. Kan inte du bara vara slut nu? Snälla. Ja, bra. Han sprängdes där. Precis så som jag ville ha det. Perfekt. Nu behöver jag ju bara ta guldflaggan så är jag good to fucking go for this. For this world. Och sen så får jag ju helt klart ta de sista stjärnorna i världen. I världen, i världen. Okej, tar vi pengarna. Okej, kom igen nu, ni får hålla tummarna för att jag tar stjärnan. Eller flaggan, så bra. Perfekt, nu behöver jag inte gå tillbaka den här jävla skitbanan igen. Okej, den var faktiskt ganska rolig. Eller den var rolig för att den var lätt. Okej, skönt. Soft. Nice. Varför sjunger jag så där? Okej, nu ska vi bara se henne fixa ett sånt där rör till nästa värld. Sen så ska vi gå och ta alla resten av stjärnorna. Yeah, yeah, yeah. Soft. Och där har vi röret. Då är det bara att krypa in där sen när jag är klar med stjärnorna. Då är vi klara. Hej, nu kommer jag snart tillbaka med stjärnor. Nej förresten. Jag gör inte så än för jag hittade ett nytt ställe här som jag inte har gjort ännu. Så jag måste faktiskt göra, eftersom att det här är en 100%ig let's play så måste jag. Men jag måste göra det här. Sorry. Stjärnorna kommer sen. Okej, jag måste alltså mörda de här. Kan jag få mörda er?
Och, ja, det är lätt. Kom igen. Så, bra. Och så hoppar du någonstans. Och så hoppar jag på dig. Så jävla lätt. Och så tar vi den där. Ba, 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 ba. Och så fanns det någonting annat här nere också, såg jag. Vad kan det vara för någonting? Såg ut som att det skulle vara en värld. Fast det är nog ett hus som jag kan få saker i, tror jag. Men vi får se. Hoppas på hus. Jag tror att det där är ett litet hus. Jag kommer inte ihåg vad de där gör för någonting. Men vi kollar. Ja, en stämpel. Just det. En fin liten stämpel. Perfekt. Tack för min stämpel där. Mums. Okej. Okay. Då. Nu. Nu kommer stjärnorna. Så. Hej. Okej. Okay, så. Den första stjärnan var ju här såklart. Pam, bing, bang. Yes! Äntligen tog jag den där stjärnan. Åh, skönt. Och den andra stjärnan var här nere. Och stämpeln har ni i och för sig redan sett att jag har tagit på den här banan. Men jag kommer att ta den igen nu eftersom att det sparades inte att jag tog just den stämpeln. Så jag kommer ta den här. Yeah, här. Här borta är stämpeln. Här borta är stämpeln. Bam! Hej hej! Ja, det här kommer ju bli jävligt svårt. Fan. Kom igen. Mamma mia, fan. Då får vi helt enkelt hoppas att det går så jävla mycket bättre med den här dräkten då. Nej, vad fan. Yes! Äntligen! Miau. Och här är äntligen den här stämpeln som man behövde ha fyra på för att få polisen upp här. Woho! Och nu ska vi ta den andra stjärnan som fanns på den här jävla banan. Hoppas jag. Det bör väl inte vara så jävla svårt. Snälla, snälla, jag orkar inte. Bra, bra. Okej, så äntligen kommer jag till den sista stjärnan som är här. Åh, så skönt att ta den. Okej, så för den andra stjärnan på denna värld så behövde man ta med sig den här från den första stjärnan. Kasta den här och voila! Yay! Och så försöker vi ta den. Bra, perfect, yeah! Så stämpeln i Spike's Lost World behövde man klättra upp här och springa ända bort hit för att ta. Yay! Och den andra stjärnan och den sista för oss behövde man klättra upp hit för att komma till. Yay! Och då springer man ganska långt och så kommer man hit. Yay! Oho! Stjärna! Yay! Och det allra sista vi behöver göra är att ta den guldiga flaggan. Kom igen nu Filip, du klarade det och du klarade det. Yes! Det var allt för den här episoden. Jag hoppas att vi ses i nästa episod, du och jag. Puss och kram. Hej då. Oh, nej vänta, jag måste bara kolla hur många stjärnor jag har nu. Det är ganska många tror jag. Det är så många som 109. Yay! Okej, då var vi klara. Nästa gång ses vi bakom det här röret. Mums. Hej! Vad gör vi nu? Avoid the smoke monster. Vad är ett smoke monster för något? Ja. Åh, ah! Oh, mamma! Jag dog. Jaha. Alltså, oj, oj, oj. Detta är akta där för minfältet. Okej. Okay. Va? Oj. Yeah.